Välkommen till Västmanlands Television och onsdagens nyheter. Ta det lugnt i trafiken. Flygsimulator på hög höjd. Under de senaste dagarna har flera olyckor inträffat i trafiken. Senaste skedde mellan nära Arboga på E18 då en bil körde in i en snövall. Föraren kom inte till skada, men polisen uppmanar igen att ta hänsyn till vädret och det halkiga underlaget. På Arbogas robotmuseum kan man uppleva en stor del av den militära historien på riktigt. Allt ifrån stora motorer till små modellflygplan finns. Och nu den nya flygsimulatorn. Berätta, vart är vi någonstans? Du är idag på Arboga robotmuseum. Det som är ett 10 år gammalt museum här i Arboga. Och egentligen visar försvarselektronik eller försvarsgrejer som har hänt i Arboga under alla år. Teknikutveckling inom robotområdet har pågått i Arboga under decennier från slutet av 40-talet. För 10 år sedan öppnade museet för allmänheten och visar idag en stor del av den stridsutrustning som användes förr i tiden. Men ni har även en simulator här som man kan prova att flyga. Ja, vi har en 35 Draken-simulator som vi håller på att göra i ordning. Som vi har nyligen byggt in i ett helt nytt rum. Vi har ett stor visuellt skärm på 180 grader för att få ett visuell upplevelse. Vi håller på nu att modifiera och installera instrument i kabinen. Men vi har kommit så långt så att nu går den att flyga och så vidare. Men det fattas en del instrument. Så vi har några duktiga tekniker som håller på att jobba med att föra in den biten. Vad var utmaning med att bygga ihop den här simulatorn? Ja, den här simulatorn, det finns flera i Sverige, 4-5 stycken. Men det är den enda utav den här versionen av Draken, J35B. Och utmaningen här det är att vi ska försöka få igång alla delar i den här kabinen som det var en gång för 30 år sedan. Hur får man det att bli som det var förut då? Jo, det krävs ju då att man har kunskapen hur det fungerade och att man fortfarande finns ett tekniskt underlag. Och det har man lyckats spara här på robotmuseet, alla de delarna. Och sen har vi då försökt att hittat då de gamla apparaterna och sen tagit ut de vitala delarna och sen har vi kopplat ihop det då så att vi kan köra in då de verkliga signalerna till instrumenten. Det här som Göran pratar om, det är alltså att anpassa gammal 60-talsteknik till datorer och grejer så att det går att styra från en dator. Förr i världen på 60-talet då körde man alltså med stora signaler och inte så här små elektroniksignaler som man har i datorerna. Så att det är ganska mycket pyssel med att få på den kopplingen. I november började arbetet med att utveckla simulatorn på museet. Tidigare var den i ett enklare skick. Som det nu är med simulatorn så kan man ju egentligen bara flyga på det man ser på den här stora parabolen och skärmen. Men sedan kommer man att kunna släcka ner den, flyga in i moln och gå ner och använda instrumenten. Och det är det som är det fiffiga med det då. Ni har stora förhoppningar på slutresultatet med andra ord. Ja, det kommer bli faktiskt som flygplanet var en gång i världen. Alltså man kan flyga i alla väder, nattetid och allting sånt där. Arbetet med den nya flygsimulatorn beräknas vara klar i maj. Karlbergshallen får ett lyft. Det skriver Bergslagsbladet i Dagens Nyheter. I vår kommer de gamla läktarna att ersättas med nya och bekvämare sittplatser. Det blir även mer handikappsanpassat och fler åskådare kommer kunna ta del av hallens evenemang. Alla hjärtans dag närmar sig. Hur vill du bli uppvaktad?
Jag kan tänka mig att bara få en ros av min sambo, exempelvis, så vi firar lite med familjen. Enkelt är bra alltså? Ja, enkelt är det bästa tycker jag. Behöver inte vara några krusiduller, nej. Hur uppvaktar man så här i sista minuten om man inte har förberett något? Det är alltid bra med rosor, går alltid hem hos alla flickor. Om inte annat så har vi en väldigt fin bukett här. Och även lite tulpanbuketter. Det är ju rätt säsong för nu. Vad är det absolut vanligaste att kunder har kommit in och frågat efter när det gäller Alla hjärtans dag? Röda rosor. Det är absolut det vanligaste och därefter kommer väl rosa. Men det... Finns det några presenter som man ger bort? Eller är det endast blommor? Oftast blommor, annars är det väl choklad som är passande. Hur skulle du vilja bli uppvaktad? Gärna en bukett rosor och lite middag vore toppen. Hur vill du bli uppvaktad på Alla hjärtans dag? Kaffe på säng vore, det räcker så bra så. Ingenting annat? Nej. Sen ser jag att du håller en bukett rosor i din hand. Ja. Vem är de till? Det är till min fru. Västmanlands Television önskar en fortsatt trevlig onsdag. På återseende.